Jag har ju alltid varit väldigt dålig på att fixa event och sådana grejer. Det är ju Daniels styrka, så jag vill ju visa Jonna att jag har varit med och gjort någonting som jag hoppas hon kommer uppskatta väldigt mycket. Jag har sköt till 10 000 från mitt håll på babyshowen också, så att det blir något alldeles extra. Jag vill ju att hon ska tappa hakan när hon kommer in här och bara wow, så jävla fint. Jävla ballonger. De som kommer är ju Jonas närmaste vänner. Vad fint ni är. Tjejerna på plats här, de har så jäkla bra koll. Det ser grymt ut. De ser riktigt taggade ut. Jag tror att de kommer ha kanontrevligt. Sen är jag ju lite avundsjuk. Jag gillar ju gött häng och sitta och käka och umgås och så. Men det är hennes stund idag. Surprise! Jag hade ingen bindel. Du får en haklapp. Vi säger stopp. Fortsätt. Det kommer bli praktiskt. Men vi säger till då. Ska jag sitta eller? Men jag fattar ingenting. Du ska backa lite. Jag tappade hakan och jag blev liksom helt skakig och jag kände mig väldigt så här, positivt överraskad ska vi säga. Det här är verkligen vänner och familj som står mig väldigt nära och jag är alltså jätteglad att alla kunde komma samtidigt. Var kom du hem till, Unis? Ballonger! Vad är det för lyxigt? Va? Alltså, jag älskar blått. Jag tycker det är jättefint. Oj! Allting var jättefint och det blir liksom... Det känns på riktigt. Nu är det inte bara jag som har shoppat till bebisen. Utan nu har någon annan liksom lagt tid till att leta ut saker. Hitta saker till min bebis. Och så får jag öppna där och sen... Alltså, allting känns så himla nära nu. Det känns på riktigt och det känns... Pirrigt skulle jag säga. Mycket fint ju. Mm. Har ni bestämt er för namn då? Mm. Lionel. Lionel. Mm. Lionel och Luna Bell. Mm. Jag hörde av Jocke att han hade inte så mycket att säga till om. Nej. Nej. Han hade inte. Nej. Vägen att hitta rätt namn till sitt barn är bland det svåraste uppgiften i hela livet skulle jag vilja säga. Men jag tycker ändå att vi har hittat ett och det är Lionel. Jag tror att det kommer passa. Det klingar bra i munnen. Det låter bra med efternamnet. Det låter bra med Luna Bell. Ja, men han kommer alltid med så här oseriösa. Så här pillow. Ja, bara... just det. Var inte det när Luna Bell skulle... Jo, pillow. Ja. Var det nu med? Nej, nu var det typ Zacharias. Så jag bara... Va? Mm. Nej, Lionel är jättefint. Ja. Alltså grejen är att Jocke och Jonna är ju... Om det är något de är bra på, då är det att skaffa barn. Luna Bell är den sötaste som finns i hela världen. Och nu kommer den till. Så att det kan liksom inte bli bättre.